Berätta om din bekant från USA. Jo, det är faktiskt en ganska kul historia i sammanhanget. Jag har en mycket god vän som bor i New York och som hade varit borta i många år. Det här tilldrog sig på tidigt 50-tal skulle jag tro. Han kom då hem för att dels av andra anledningar men också för att överraska mig. Och vetande att jag bodde på Lidingö så tog han in på Foresta. Han kom väldigt sent på kvällen och han ville inte störa oss den kvällen utan han skulle vänta nästa dag. För att förströ sig själv så gick han ner till Forestas bar. På vägen passerade han en festvåning där han hör min röst. Och han tittar in lite längst bakifrån, gläntar på en dörr och ser att jag sitter vid ett piano och sjunger för en publik. Han tänkte för sig själv så är det märkligt att han sitter här, för han har ju sin idé om teater att sköta. Varför sitter han på Foresta i en festvåning plötsligt? Och han så länge och lyssnade och lika pusslad så gick han ner i baren och funderade vidare på detta. Det betyder alltså att han trodde att det var jag, och det måste vara ett väldigt fint betyg åt Bosse tycker jag som imitatör.